Då tänkte jag visa hur jag gör när jag lägger upp masker. Jag har en tråd. Nu ska jag lägga upp 80 masker, så då har jag en ganska lång tråd. Så gör jag en knut. Som man kan dra. Jag ska lägga upp på rundstickor och då har jag den korta biten mot mig. Jag ska ta bort de här så ser man lite bättre. Och jag vill ha kanten ganska så lös. Och då tar jag en extra sticka för att få det jämnt. Sen tar jag det här greppet. Tar vi där. Där. Och så drar vi till. Nu kan jag dra till ganska hårt i och med att jag har en extra sticka. Där. Så fortsätter jag på det här viset. Tills jag har rätt antal masker.